En lugn stund på hemmaplan. Annars går det rätt fort för Victor Johansson. Han sätter sig efter ett år då han har blivit pappa, gjort succé i landslaget, också släppt in 6 mål i en enda match och nu är mitt i heta spekulationer om en flytt från Stoke till Premier League. BTV fick dela en lugn stund på en bänk i favoritstan. Njuter av sommarstockholm alltså? Ja, otroligt. Det går inte, jag säger det varje år, det går inte att slå. Vad är det för fel på Midlands? Nej, det är väl lite regnare och lite molnigare. Sen har väl varit lite sista där sen jag kom till Stockholm nu, men det är ändå, de här dagarna gör det ju värt det liksom. Du är stockholmare. Ja, men det är jag. Alltså det är jag verkligen. Jag älskar Stockholm och jag flyttade när jag var så ung liksom, så jag har missat så mycket av, alltså jag har så mycket uppforskar fortfarande i Stockholm som jag inte har hunnit med. Så att, nej, det blir bättre och bättre för varje år. Blir det efter karriären eller finns det med i karriären? Stockholm menar du? Ja, men det är väl, alltså planen är väl någon gång att förhoppningsvis vända hem till Bayern liksom, uppleva Stockholm så. Men sen blir det mer och mer efter karriären tänker jag och utforska ännu mer. Tänk om du inte spelar allsvensk fotboll någon gång i din karriär. Nej, jag vet att tanken har slagit mig också. Hur känns den tanken? Det är konstigt alltså. Det är verkligen konstigt. Jag är ändå uppväxt här och, eller ja, tills jag var 15-16. Så att det är en konstig känsla. Och inte ha spelat allsvenskan. Var det helt självklart för dig att ta steget som bara ungdomsspelare egentligen till Aston Villa? Ja, alltså självklart var det väl inte. Men sen när jag märkte hur mycket de ville att jag skulle komma så blev det mer och mer självklart tror jag. Farsan var vi på och sa att du måste följa drömmen men du måste klara skolan först. Det var ju det var därför det inte var självklart från min sida. För att jag hade lite struligt i skolan. De var inte den bästa eleven så att säga. Jag gillar väl att prata och hade svårt att sitta still. Men jag lyckades klara av den delen och så jag skulle flytta. Så det är en stor dröm jag har haft. Och det kändes som ett bra steg för mig att ta. Hur har drömmen sett ut? Det har varit upp och ner. Väldigt upp och ner. Första tiden var väldigt svår. Skadade mig tidigt med min rygg. Så jag var borta bra tag från fotbollen. Så det var tufft att inte ha familjen nära, inga vänner. Det var en helt okänd miljö du kliver in i. Och jag tror inte man kan förbereda sig på den flytten. Man tänker att det ska vara rätt likt hur det är hemma med polare och man går ut och tar en kaffe eller fika. Det blev inte riktigt så. Utan det var jag och sen en finländare som heter Jonas. Som vi bodde tillsammans i en sån värdfamilj. Så vi kom varandra nära. Så det blev min stöttepelare så att säga. Under första tiden. Utan han hade det varit svårt. Hur gick tankarna där? Var det så att du till och med ångrade flytten? Nej, alltså jag ångrar aldrig något jag gör så. Utan nej. Jag blir mer såhär, okej, nu får jag väl kämpa mig igenom det. På ett helt annat sätt än vad jag trodde kanske. Det är tur att vi har typ FaceTime och sånt. För att jag ringde ju, det var ju många kvällar jag grät första tiden. Det ska man vara helt ärlig med att säga att det var svårt. Alltså man visste inget, jag hade pratat ett annat språk, man fick inte fram sin personlighet. Det var svårt. Hur gick samtalen med tårarna? Ja, alltså, kommer jag knappt ihåg. Alltså man var bara helt, inte förstörd, men det var så mycket som hände som var så här. Allt kul som hände fick man inte riktigt dela med någon för att man fick inte den här närheten man kanske behövde eller ville ha. Sen när det gick tufft så var det ingen man kunde sitta ner och prata på det sättet. Jag är en väldigt sån närhetsperson som gillar att ha folk runt omkring och det får aldrig vara tyst. Så det fick man ju lära sig att det får vara tyst ibland och bara leva med sina tankar. Det är skillnad nu. Nu är det skillnad. Småbarnspappa. Ja, nu är det skillnad. Vad är hon? 1 år? 1 år snart. 1 år på onsdag. Så jag
gått snabbt. Då är det inte tyst. Nu är det inte tyst, nej. Nu är det alla möjliga ljud som Trivs kommer du? fram. Ja, men det är det bästa som finns. Jag har sagt det, som min flickvän Sigrid gör ju otroligt jobb. Hon får ju ta det stora lasset nu iväg. Så det är inte alltid lätt för henne, men jag uppskattar allt och det är en fantastisk känsla att få komma hem och se inte bara ett leende utan 2 leenden nu när man kommer hem. Så det är fantastiskt. Och karriären går åt rätt håll. Var landar du nästa säsong? Ja, du vet, alltså, nu är jag ju kontrakterad till Stoke. Jo, men kontraktet är till för att brytas, sa Zlatan till mig en gång. Ja, men alltså, varje gång jag går in i något så är det helhjärtat. Och då finns det liksom bara det tills kommer in något annat så kommer in något annat. Då får man ta ställning då. Men det är inget jag har ingen stress bort någonstans. Utan jag trivs väldigt bra. Och, det är det viktigaste för mig, att jag trivs och min familj trivs. Det gör vi, så att nej, jag är bara sugen på att köra igång igen. Men också du har ju läst rubrikerna och spekulationerna om Premier League. Ja, det är klart det, men det spekuleras alltid. Det är alltid något som skrivs eller Vad tänker du då? ingenting. Ingenting, Nej. det tror jag inte på. Nej, jag vet, det är många som säger det, men jag bara håller det borta. Jag är väldigt så dag för dag. Och det är väl det jag har lärt mig också, att inte låta mig själv sväva iväg, utan jag har mitt mål och jag gillar att träna, gillar att köra hårt bara och tänker inte så mycket på allt annat. Också du har ju då sett att det rör på sig i din första klubb, Aston Villa. Robin Olsen flyttar därifrån. Martinez vill därifrån. Ja, men det är väl så i fotbollsvärlden. Det är många som... Det blir mycket flyttar och mycket... Och då måste det ju fyllas på någonstans. Ja, jo, det är ju mycket sant. Nej, men jag trivs som sagt otroligt bra och det är absolut ingen stress från min sida överhuvudtaget. Att komma dit då, antingen på egen hand eller med Stoke City. Ja, precis. Det är inte omöjligt. Nej, verkligen. Hur ser den drömmen och visionen ut för dig? Alltså det hade ju varit fantastiskt. Jag skrev på med Stoke för att jag såg projektet och jag ser vilken otroligt bra klubb det är. Stor klubb, man märker av det liksom varje dag och jag har ju liksom supporterna bakom oss hela tiden. Så att det är absolut ingen omöjlighet. Det gäller bara att det ska klicka och det börjar se bättre och bättre ut. Vilka håller du på? Bayern. Det är Bayern jag håller på. Och i Premier League? Alltså, jag har inget lag. Farsan håller på Aston Villa. Så att jag har väl ett litet öga på dem hela tiden. Men jag har inget så här favoritlag där, ska jag säga. Utan jag gillar att kolla lite alla möjliga matcher bara. Du är öppen för allt helt enkelt. Ja, verkligen. Det var fantastiskt. Det var verkligen en dröm som gick i uppfyllelse och sen på det sättet det var svårt att ta in. Ja, men nu kan du ha landat kanske. Ja, nu har man ju kollat tillbaka lite, men det är så med fotboll. Det går så himla snabbt allting. Det är dagsfärskt. Ja, men det blir liksom, man hinner liksom aldrig riktigt sitta ner och reflektera och det är nya matcher hela tiden. Men nu får du chansen. Nu sitter du på bänken i Stockholm och kan reflektera över hur kändes det att liksom slå igenom på det sättet? Det var helt fantastiskt. Det var verkligen... Det går inte ens att beskriva hur det kändes. Under matchen känner man väl inte av det riktigt. Då är det mer... Man gör det man ska göra. Det var väl mer efter det slog en lite att... Vad hände liksom? Precis. Det var lite den känslan att... Det är något jag strävat efter väldigt länge att få spela. Och det var målet inför säsongen var att spela... Och få en match, liksom en riktig tävlingsmatch. Så hur det slutade, det var bara... Helt otroligt. Men Robin Olsen har liksom tagit sig tillbaka här nu och är med där. Hur och vad säger Jon Dahl Tomasson till dig till exempel kring konkurrenssituationen? Ja, det är väldigt öppet tror jag. Sen är Robin har allt varit helt fantastisk i landslaget. Han har varit en otroligt viktig spelare under så många år. Med den erfarenhet han har så är det otroligt viktig spelare också. Så att det är som jag säger med allt annat. Jag är rätt tråkig i mina svar där, men jag försöker bara göra det bästa jag kan göra på träning och på match och sen... Ja, men det förstår jag. Men vad säger han? Vad berättar han för er om hans tankar kring vem som är 1 eller 2 eller hur ni ska matchas fram och så vidare? Ja, jag tycker inte jättemycket. Det har väl mer blivit att vi fick en match var senast och sen får vi se hur det blir den här samlingen. Får vi se när vi träffas och vad han säger och pratar om på den samlingen där. Men vi får se vad som händer. Men det är uttalat 50-50
Det vet jag inte. Eftersom ni fick en match var. Ja, Eller, alltså, om men man ser säger så. han någonting om det med det? Det är det Nej, jag tänker. jag tror bara det är öppet. Så att det är 50-50% på det. Men det är svårt att veta exakt hur han tänker eller var tankarna går. Men så länge jag sköter det jag kan påverka så får vi se hur långt det tar. Också du måste ju ha liksom tagit del av att det fanns ett USA-äventyr i landslagshistorien en gång. Ja, gud, 94, ja. det har du inte Jo, det har jag ställt på. fått Ja, det med. hade varit otroligt att komma dit. Ja, vad Alltså, känner det- du kring en sån möjlighet som det faktiskt är? Ja, helt otroligt. Alltså det är ju, som du säger, det hade varit otroligt kul att ta sig dit och laget vi har och spelarna är ju faktiskt helt otroligt. Så att, nej, vi tror verkligen på det. Beskriv känslan i landslaget just nu. Är det ännu mer än vad som har kommit ut i resultatväg än så länge? Eller hur är det? Alltså, känslan i det är en enorm tro. En tro på det vi gör. Jon har varit otrolig där med att få in sin spelidé och alla köper verkligen in. Vi ger 100% på den. Alla drar åt samma håll och det är en otroligt skön känsla när man kommer dit och vet att vi alla gör allt. Vi alla tror på det, vi alla kämpar för varandra. Det är en helt annan grej att spela i landslagen i klubblag. Det blir liksom en helt annan, ska vi säga, press utifrån och det är inte bara vi utan det är ett helt land som vill samma sak. Så att samtidigt så tog vi oss dit för att vi är bra fotbollsspelare. Jag tror man får inte komma ifrån det och försöka göra något som inte är ens eget spel, om du förstår vad jag menar. Utan man får bara plocka fram det bästa ur den och se till att vara redo. Då är det bra att vara lugn och kanske till och med dra åt det tråkiga, eller vadå? Ja, jo, men så, det är lite det jag känner. Att man får inte vara för hög när det går för bra och inte för låg när det går för dåligt. Utan man måste bara försöka hålla samma nivå hela tiden. En lugn stund på hemmaplan. Hemma väntar familj, på planen landslaget igen. Och troligtvis i sommar en transfer till Premier League. Victor Johansson är 26 med det mesta på plats nu. Åtminstone ungefär som det ska vara. Jag sa ju innan här att barberaren tog lite mer än vad jag hade tänkt. Är det för kort? Det är stubb nu eller? Ja, nu är det ju bara lite... Vad är tanken? Nej, jag vill ha mitt lilla skägg kvar. Men jag tänker det får ju växa ut efter sommaren här och sen mot vintern får det bli mer igen. Hur lång tid tar en centimeter? För jag vet inte, det var länge sedan jag hade sagt kort. Så jag vet inte hur. Men se att jag får tillbaka skägg om 1,5-2 månader i alla fall. Då är det... Grattis till dig som kan få något. För mig försvinner det med en frontéhandduk. Okej, tack.